12. Mängderna A och B är givna av A, det är alla primtal, och B, det är alla naturliga tal som är kongruenta med 1 mod 8. Och så ska vi ange två tal i snittet mellan A och B. Det enklaste sättet är nog att skriva upp elementen i de båda mängderna och sen jämföra. När det gäller primtalen så har vi, det kan vi lite grann utan till, hoppas jag. 5, 7, 11, 13, 17, det kommer 19, 23, har vi sen 29, 31, 37, 41, 43, sen 47, sen har vi 53 och 59 och 61, där sen räcker det nog. 67 kommer sen. B. Alla naturliga tal som är kongruenta med 1 mod 8. Så 1 är ju kongruent. Sen kommer vi då 9, 17, 25, 33, 41, 49, 57, sen 65 och så vidare. Men här har vi nu hittat två stycken gemensamma, för att snittet handlar ju om att hitta gemensamma element i A och B. Och det första vi hittar är ju 17 här. Den finns ju båda. Och sen har vi ju 41 är ju gemensam. Men sen hittar vi, då får vi gå ännu längre om vi ska hitta fler. Men nu var det ju två stycken som vi skulle hitta. Och då har vi hittat 17 och 41. De representerar åtminstone en delmängd av snittet till A och B. Det finns ju säkert oändligt många. Men nu är vi färdiga.